I det här programmet ska jag försöka bli linjekock på Rish. I ett professionellt restaurangkök finns det en Zlatan, han kallas för souschef, och 10 mittbackar, de kallas för linjekockar. Min lärare, det är Rish, restaurangchef Thomas Mortensen och kockan Jun Kjellgren. De kan allt och jag kan nästan ingenting. Tjena Viggo. Tjena chefen. Hej allihopa. Hej allihopa, kul att ni hittat till vår kanal på YouTube och till Rish hemsida. Här har vi en kött... Idag är ett stort avsnitt. Ett stort avsnitt. Rish börjar. Det känns som början... Jag sätter på mig mina handskar här direkt. Ja, det är bra. Ja, men hamburgare är en sån här rätt som vi har haft alltid på Rish. Sen PG och de tog över stället. Och det går vi säljer jättemycket hamburgare. Och nu på senaste 2-3 åren så har det blivit så vansinnigt populärt igen med hamburgare. Och det har ställt, i och med det ställt mycket högre och högre krav på hur man gör en hamburgare helt enkelt. Vi har en färs som är på 70% högrev, 30% oxbringa. Högrev, sitter det här uppe? Ja, precis. Kan du visa här då? Här då? där. Kan där, du klia igen lite? Högrev, det är där. Vad var den andra biten då? Bringa här. Ja, tycker vi är en jävligt bra fettmängd i de två produkterna. Som gör burgaren väldigt saftig och bra. Rishburgaren är färsen som jag pratade om. Du har rökt sidfläsk. Du köper vi hela sidor. Varmrökt fläsk, cheddarost som vi skivar själva. Vi gör en dressing på majonnäs, pickles. Vi smaksätter lite chili, en klassisk hamburgersås egentligen. Sen en Coolmans senapsås. Innan så var ju hamburgaren på Rish väldigt hög. Ja. Nu har vi plattat till den för att jag gillar stekytan och att den blir saftig i mitten. Att försöka steka liksom en färsbiff så här hög medium rare kan vara rätt svårt att få till bra liksom. Ja. Därför har vi börjat använda den här maskinen. Maskin kallar du för? Ja, det är ju maskin, är inte det? Nej, men okej då. Hamburgerplattaren. Du vågar komma med den eller? En analog våg. En analog våg, det är säkert jättebra. Ja. Ska vi se, jag tror att din är alldeles för små. 150 gram. Vad sa du, 200 gram? 200 gram. Där är den nu. Perfekt. Två exakt. Fan, alltså du är så jävla duktig. Tjena Jun, där är du ju. Ja, har du varit? Jag har faktiskt stått och styckat i styckbordet. Du har styckat. Ja. Men du, ska jag göra något? Vi kan väl skära hamburgerbröd? Hamburgerbröd? Ja. Mm. Det här kommer väl gå åt idag? Jag tittar inte ens. Märker du det? Viggo, hur känns det där då? Ärligt talat så tycker jag att jag blir lite bättre på det också. Ja. Nu till maskinen. Åh! Fantastiskt! Shit, pommes frites! Oj, oj, oj. Den var ju, alltså, nu får vi de här männen. Ja, det där blir årets julklapp. De är ju liksom bara... Så vi skulle haft Henrik Schiffert här som liksom kom in och dansade med den där. Och vi har ju då ingenting i, alltså vi smaksätter med salt och peppar. Salt och svartpeppar. Vi blandar aldrig färsen med någonting. Det är många som gör. Nej, nu. Ja precis, du får göra en bättre boll. När jag började på Rish så hade vi... En mager färs alltså, råbiffärs, som vi gjorde början av. Vilket jag tycker blir ganska torrt och tråkigt, så vi ändrade det ganska snabbt. Den ska utvecklas och den ska hela tiden bli bättre. Mm. Och så måste man väga det mot att en rishburgare är ju rishburgare. Ja. Så den får inte liksom sväva ut så mycket heller. Men man måste ju förädla vissa saker. Som brödet till exempel som vi bakar själva numera, det är ju superlyxigt tycker jag. Som jag har tagit fram tillsammans med Håkan och Taverna Brillo då. Och nu tänkte jag då att du skulle få laga
en burgare till mig och Jun. Mm-hmm. Varsin. Lite nervös, ja. Ja, men det är meningen. För nu ska du få känna på hur det är att stå där framme. Mm. Nu har vi ingen grill i det här köket. Nej. På Rish så grillar vi ju alltid baconet. Men vi kan inte vara fram och störa dem. Nej. Här nu. Så du får steka baconet. Steka hamburgaren, det gör vi alltid. Mm. Och sen så in i ugnen en liten stund med cheddarost. Rosta brödet. Och servera med de här såserna och salladen då. Jag vill ha medium rare. Du vill ha medium rare? Jag vill ha medium. Okej. Okay. Ja, men nu vet vi det. Ah? Gasbox. Krymper de ihop lite eller? Ja, de släpper ju lite så att... De sugs ihop lite. Ja. Salt och peppar på. Mm. Varm panna. Och lite smör där att steka i. Ja. Ja. Romansallad. Mm. Och för romansallad för mig, det är caesarsallad. Samma för mig. När åt du din första caesarsallad? Det liksom kom ju och slog ner som en blixt. Alltså på i något Stockholm. Sätt, ja, men det var någon, det kändes som jag skulle ju svara 80-talet liksom, men jag tror inte. Men jag tror att det är 90-talet. Ja, nej, måste men inte alltså, vara men det. På något, jag vill ju alltid vara tidig va, men jag tror faktiskt du menar, du var först. Ja. Men det var jag säkert inte. Ja, caesarsallad är ju vansinnigt gott. Ja. Men det är ju också en sån här grej som folk har liksom preferenser. Hur, så det här är ingen caesarsallad kan man göra. Och då, det finns ju otroligt många varianter. Och, men romansallad måste vara med i caesarsalladen. Ja, det tycker jag definitivt. Sardeller, parmesan, vitlök. Brödkrutongerna tycker jag. Självklart. Men till exempel ska det vara bacon och kyckling i en caesarsallad enligt dig? Tycker inte jag. Då är det en caesarsallad med någonting. Ja, men det är lite, den har lite tagit över, den har lite samma egenskaper. Den är lite snyggare. Men den, ja, har den är väldigt snygg. Men den har fortfarande det här krispet som isbergsalladen har. Och isbergsalladen är ju vansinnigt god. Men den kom lite i skymundan när romansalladen kom. Mm. Den har en liten skön beska också. Som kanske isbergsalladen saknar. Mm. Man vill ha en slags underton. Mm. Ja. Lycka till. Tack, tack. Vi är hungriga. Mm. En av de viktigaste grejerna som jag har lärt mig här i Rish är att man inte ska pilla så mycket i maten när man steker den. Utan den ska liksom, stekpannan ska jag få jobbet. Det är inte stekspaden eller, vad är det, palett den hette? Jag blir fan lite osäker. Hur går det, Viggo? Oj, tänk på att det är en teflonpanna och du har en sån... Ja, det är inte bra. Nej, du får inte skrapa på hårt. Nej. Va? Ah! Oj! Låter du sådär även när du lagar mat hemma, Viggo? Ja, det gör det. Oj, oj, oj. Ja, det här är spännande. Smör som steker kött, eller som svider in i köttet, den lukten, det är den godaste lukten jag vet. Oj. Ah! Jag såg inte där, Viggo. Jag tror du har kanske för liten panna. Men jag känner det lite också. Ja. Svårt att byta panna nu. Nej, nu får det vara liksom. Men, nu, under tiden med som där står och stekar, så gör du i ordning de här två tallrikarna. Aha, okej. Okay. Lite sånt. Okay. Jag skulle steka lite bröd. Eller vad fan var det? Ja, bra. Det går inte att larm där borta. Här är alldeles för varmt. Nu ska vi leka att du är på linjen nu, Viggo. Så nu måste vi ändå jobba lite rent och snyggt. Och du måste ha koll på brödet. Och det där är väl ingen bra att torka med. Du har ju en släng. Nu är jag med. Ja. Du får nu inte känner jag att de här behöver lite färga. Det tycker du? Ja, det tycker jag. Ja, ja, ja. Jag tycker din som är... Mm. Om vi ska steka Thomas lite till. Mm. Så skulle jag göra häll upp såserna. Ja, jag hör. Ja. Vad har vi? Ja. Vad fan sker? Här, gubben. Och sen skålarna. Du vet ju när man får hamburgare på Rish. Man får ju skålar. Det här är lite eldprov. Här är ju liksom en, nu har du fått en bong. Du ska ut med två hamburgare.
här blir så att... Hur går det med hamburgarna? Det är hamburgaren. Och bröden som inte... Hur går det, Viggo? Men det är vidbränt. Får du göra nya? Sen ska det vara ost på och var det baconet? Nej, men jag håller på här. Det är inte så jävla nät. Nu steker du bacon, lägger det lugnt och fint. Lägg osten och sen in i ugnen. Så får den smälta lite. Två skivor eller? Vad har gästen beställt? Den har beställt två hamburgare. Ja. Vem vill du ha? Ja, men det blir jättebra. Två skivor. Men lägg den på hamburgaren så är det markerat. Ah, okej, okay. Det var ju bevovat. Ja, men jag kan säga att cheddarosten luktar ju som cheddarosten gjorde på 80-talet. Jag trodde att det var annan ost på hamburgaren nu för tiden, men ja, cheddarost. Den man minns. Här går den in där. Jag har ingen klocka. Hur länge ska den vara i ugnen då? Vilka vill nu steker du den ganska rå, va? Så. Tar vi lite papper så kan vi lägga. Det här gör jag ofta. Jag lägger så på lite hushållspapper så det får fett av sig. Ja. Det tycker jag är väldigt... Det är väldigt trevligt. Så. Det här är ju konstigt. Nej, men jag... En får bara se en upp och en. Men... Kör de bara par istället. Vadå ett par? Så? På sidan. Okej. Okay. Det kan jag inte låta bli, Thomas. Nej. Det här är helt fantastiskt. Här... Tre kockar och... Tre kockar och två hamburgare. Ja. Ja, men den här ser lite småfin ut tycker jag. Kanske att den har gått lite för länge. Den här känns ju lite medium. Och den där känns lite mer medium rare. Har du haft koll på det? Det här har jag. Ja. Mm. Ja, bra. Men det smakar ingenting om dem. Nej, åh. Det är så viktigt. Har du salta? Vi har salta och peppar, jag lovar. Mm. Det finns på kameran. Det finns bildvis. Det är för lite, det går. Ja, men jag tog ganska mycket, okej. Okay. Ja. Det tar åt sig, okej. Ja, men bra. Mm. Då lägger vi upp då. Lägg upp lite snyggt. Det här blir spännande. Det här är ju någonting som är väldigt speciellt. För att man kan ju egentligen inte äta dem med händerna. Nej. Hur äter man nu? Det har vi också diskuterat otal gånger. Mm. Och mina barn tar ju bort allt garnityr. För att kunna äta, för att kunna äta med händerna. Alltså det är väldigt, ser ju väldigt fult ut på tallriken när man äter ett halva hamburgare. Vet du vad jag brukar göra? Nej. Jag äter hamburgare utan bröd. Nej, men det kan man ju... Det är nej, men du brukar så att man äter liksom brödet vid sidan om. Liksom. Men man kan ju plocka av den och så äta. Ja. Men det finns ju någonting... Det är en klassisk beställning. Vadå? Rishburgare utan lock. Den här skulle jag kunna, äta den, eller exakt. Så skulle jag kunna äta den nu, för att vi är här. Mm. Alltså för att, men man vill ju sitta där i matsalen, så ser man ju, det kommer in någon snygg tjej, man har liksom det rinner. Ja, men man sitter på en dejt och man ska äta en hamburgare. Nej, det går inte. Nej, alltså, ska vi reflektera lite över hur det här har gått? Mm. Ja, men, vad tycker du själv? Liksom? Nej, men jag kan känna lite, det är som att simma liksom i en ny flod. Att jag... Det är inte som, alltså, det är som att simma, för man tror att det är lätt. Ja. Men så kommer det nya strömmar och, ja. och jag... jag var inte riktigt... Jag blev jävligt besviken. Ja, men jag är liksom inte... Blir nervös, Viggo? Ja, jag blir nervös, det är för många grejer jag håller reda på. Ja. Fast det är ändå bara... En färsbiff och en skiva bacon som vi skulle hålla reda på. Ja. Sen gjorde vi det lite svårare med två stekgrader. Ja, nej, men det var inte det som var det svåra. Det svåra var liksom att jag, min station, jag tänkte liksom inte station färdigt. Men när jag är hemma så tänker jag mer station, för att jag är mer, här är det liksom, jag har inte vågat ta platsen att, ja men nu gör jag min station ordning, sen gör jag maten. Ja, utan jag började göra maten och så gjorde jag stationen under resans gång. Och det är liksom, helt rätt, du hade inte förberett dig alls för uppgiften egentligen. Nej. Fast du fick en uppbud och skulle göra hamburgare. Och nu ser det ju fint ut, så det gick ju bra. Ja. Men tillvägagångssättet var under all kritik. Alltså. Ja. Jag smakar lite på det här, blir lite hungrig. Ja. Tänk du Tommy Myllmäcker, han... Vilken var vilken nu då?
Just det. Den här var medium, va? Mm. Får jag smaka den då? Nu ska jag prova den här. Perfekt medium. Nu ska vi titta på din här. Vilken jävla tur du har. Den är ju mer hårdare. Det är jättebra. Ja, båda är medium, mm. Men det var helt okej ändå. Jag skulle inte skickat in den. Skickat ut den? Nej, skickat ut den med den. Men kanske lite mer salt och peppar. Mm. Det är alldeles för lite salt. Ska du städa. Mm. Men vi tackar för oss. Mm. Vi tackar för oss, jag städar lite. Och så ses vi om en vecka igen. Och har du åsikter om hur vi gör, vad vi gör på programmet, så kommentera, hashtagga, linjekock. Och vi läser ju allt. Speciellt Thomas svarar på dina mejl. Och jag...